svenska ambition är att järnvägskapaciteten ska öka. Det som krävs nu för att godsköparna ska faktiskt lägga över mer på järnväg, det är dels att vi får en tillförlitlighet och en punktlighet som är ännu bättre än idag. Där är vi, dit är vi på väg, ska jag vilja påstå. Sen är det också så att konkurrenssituationen behöver jämnas ut. Det är lite för billigt att åka lastbil idag i förhållande till järnväg. Och här behöver man göra någonting med det, ska vi säga, politiska styrmedel. Och gör vi det, det är inte mycket som behövs, då kommer vi att få se en överflyttning. För väldigt många vill köra mer järnväg. Det viktigaste idag tyckte jag var att man såg armkrokslösningar. Att alla måste samverka. Regeringen kan skapa spelregler. Vi i branschen måste skapa förutsättningar. Men till slut så är det faktiskt kunden som väljer. Och det tycker vi är viktigt.